jobbat en hel 80 minuter med att tälja. Hur känns det i händerna? Det svider. Hur ser jag på era händer? Hur ser de ut? Mina är inte så farliga. Men... Mina var helt röda inne i terrassen. Kommer ni orka att tälja något mer nu då? Ja. Ja, det är bra. Det här är kul det här. Jätte. Börjat med att göra som muggar som så här kryms ihop. Lock och, alltså, lock och underdel. Det kryms ihop när vattnet torkas ut, för det, vi har lämnat dem i vatten. Och så när vattnet torkas ut så kryms lock, alltså underdelen ihop. Just det. Och vad har ni använt för verktyg när ni har jobbat? Vi har sågat och vi har använt kniven och gröpt ur. Har vi använt mer? Och vi har tält. Ja. Har vi gjort. Har det varit svårt det här? Lite. Ja, man får massa med skavsår också. Mm. Okej, får jag se på era händer? Är de... Ja, här har vi ett plåster. Ja, jag har fått ett skavsår. Ja, där. Men har det varit roligt också? Vad har varit roligt? Det kan vara... Det har varit roligt för vi har samarbetat och det har gått väldigt bra faktiskt. Mm. Vill ni fortsätta? Ja. Ja. Tack. Om det här med att ha slöjd en hel skoldag? Jag tyckte i alla fall det var bra för att man var ju med hela klassen och alla hade ju roligt och sånt. Mm. Jag tyckte det var bra för att man fick lära känna någon, att ni hade så här bestämt grupper och att så alla var med och alla gjorde samma sak. En vanlig slöjdlektion, då får man ju jobba i varje 80 minuter. Och nu fick ni ju liksom fortsätta efter rasten och efter lunchen. Ja, det var mycket, det var mycket roligare. Varför? Blev det inte jobbigt? Nej, men för mig var det jobbigt, men det var i alla fall kul. Ja, både jobbigt och roligt samtidigt. Ja. Ja. Vad säger du? Ja, jag också. Det som var jobbigt, alltså om man så här skärde sig på fingrarna eller så, ja. Annars var det roligt. Härligt. Skulle ni vilja ha ner såna långa dagar med slöjd? Ja, ja, jag också. Ja. Typ en gång om året eller en gång om per termin. Ja, tack. Jag skulle nog tycka en gång om månaden. Eller veckan. Ja, bra. Fantastiskt. Otroligt. Jag förstår fortfarande inte hur de kan ha få till krympburkar på en dag. Nej. Vad är det ni tycker har varit det roligaste med dagen? Vad säger någonting var? Entusiasmen. Mm. Att det är så här, nu är jag färdig, får jag ta en till bit och fortsätta. Får jag göra en till? Mm. Samarbete tycker jag. Ja, samarbete är otroligt. Vad tror ni barn lär sig av att göra sån här typ av slöjdande? Heldagsslöjdande. Ja, vi hade ordet tålamod uppe. Ja, precis. Jag tänkte också på det. Kreativitet, tålamod, omprövande. Ja. Ja, och sen att det får ta tid att slöjda. Ja, och att det ska göra det. Noggrannhet. Fingerfärdighet, jag vet. Ja.